Innan vi drar igång med programmet så ska vi berätta att vi gör detta avsnitt i samarbete med Telia. Och vi har också en rolig nyhet att berätta. Det är nämligen så att Viaplay är tillbaka hos Telia igen, Jalkemo. Så nu kan du verkligen streama alla sporter, matcher och ligger på samma ställe. Och den här fantastiska tjänsten vi pratar om är såklart Telia Play. I appen kan du streama alla matcher live eller i efterhand om du så skulle vilja. Och förutom alla sportsändningar så kan du såklart se alla filmer, serier som finns hos Viaplay, C More och Telia. Och dessutom, du kan lägga till tjänsten HBO Max utan extra kostnad. Det är bland annat den fantastiska serien White Lotus säsong 2 streamas för tillfället. Den är grym. Nu kan du som sagt samla allt innehåll från Viaplay, C More och Telia på ett ställe. Dessutom ingår alla matcher från Allsvenskan från Discovery Plus. Och priset då? Bara 699 kronor i månaden. Oslagbart. Verkligen. Vi säger tack till Telia som är med och möjliggör detta program. Välkomna ska ni vara till Quizaleta. Försäsongen är över och det är dags att dra igång den riktiga säsongen här med knivskarpa matcher. Och vi börjar givetvis då med Grupp A som förutom de här två starka lagen med Kristoffer Kviborg och Vicky Blomé och Mattias Ranege och Bobby Friberg da Cruz innehåller Gusten Dahlin och Svanemar. Det är dina polare. Ja, jag kickade ur Svanemar efter en mycket svag försäsong. Och tog en annan bättre kollega istället. Ja, precis. Vi ska återkomma till ert lag. Och sen så har vi Martin Åslund och Bojan. Georgic. Starkt lag också. Stökigt. Kan man tycka, eller hur? Jag tror inte det kommer vara så mycket lagsämja mellan de två. Nej. All right, det långa laget får vi säga mot det korta laget här inne. Ni har ju varit med under försäsongen, torska mot mitt lag. Men ändå säger många, Bobby, att de inte imponerar utav din insats. Jaha, kul. Ja, jävlar. Ja, jag ser oss som Ludogorets här i Champions League. Vi kan ta en skalp på hemmaplan, men vi kommer bli duktigt utspelade. På bortaplan, ja. Ja, så är det. Det här kommer bli en tuff grupp för oss. Kom igen, Ragge, nu löser vi det. Ja, precis. Och jag kämpa på. Jag har stött i benen här. Ja, exakt. Ja. Jag har 8 poäng i det. Och så har vi Kanal Plus, eller C-more-gänget får vi ändå säga. Mm. Kommentatorerna. Det är Spanien-fokus där och Italien-fokus där. Och ändå ganska mycket allsvensk koll på båda två. Ja, och Bundesliga jobbar jag med i 4,5 säsong. Så jag hoppas att det är lite gamla Bundesliga-frågor också. Mm. Alltså, allsvenskan ska inte jag skryta med några större kunskaper om det. Nej, fast jag mötte ju dig och du är stark. Okej. All right, ska vi också säga grupp B. Och det kan väl tyckas då att grupp A kanske inte är lika stark som grupp B. För känn på det här. Fjell och Hoffman, obesegrade. Jonas Dahlqvist är ju någon form av Rain Man, ja, tillsammans med Ramin Nouri. Oerhört starkt lag. Sen har vi Leonard Jägerskjöld Nilsson. Han är ju en tabellbitare och nörd. Klubbmärken också. Ja, det också. Och Adam Nilsson som är inte lika stark. Nej. Och sen så har vi Marcelo och Pinnen, alltså era kollegor. Ja, där. Det är ju de vi egentligen måste besegra, tror jag, om vi lägger ihop allting. Så att det är välkommen till BVM, säger vi idag. Ja, tack. Som inleder med någonting som vi kallar för kombinationsspelet. Det innebär att ni kommer få en tabell från något land. Och då ska ni sätta in rätt lag på rätt position, alltså slutposition i den tabellen. Och de som är först klara med de här 10 lagen trycker på knappen. Och då måste båda lagen lägga ner. Då får man inte fortsätta. Men man måste liksom ha fyllt i från 1 till 10. Och varje rätt svar ger ett poäng i det hela. Och dessutom får ni inte använda förkortningar. All right? Så att om det ska vara liksom Manchester så skriver ni ut Manchester, inte Man. Ja, okej. Okay. All right. Men man behöver inte skriva Real Madrid Club de Fotboll. Nej. Det kan ta ett tag. Nej. Och du kan skriva Atletico Madrid om du inte har det Madrid. Jag kommer skriva med det. Okej, okay. Ja, det är bra. Härligt. Och som sagt var, när ni är klara, de 10 stycken, och ni ska skriva på de här. Så trycker ni på knappen och då måste andra laget lägga ner. Mm. All right. Och den kombinationen ni ska sätta är den allsvenska tabellen
2019. Och det är plats 2-11. Plats 2-11 2019. Och ni får börja nu. Ni behöver alltså inte skriva FF bakom Malmö, utan det fattar jag. All right. Blåvitt godkänner jag också, om ni nu ska skriva det. All right, nu får ni ta snabba på lite grann. Är det så? Ja. Det är liksom inget coronaprogram som ska pågå i flera timmar, utan det är lite farligt. Ja, men det där kanske är det. Får du lägga ner? Jag tycker att vi redan kunde slängt in dem. Ja, vi borde bara inte. Ska vi börja med att kolla eran då? Då får ni säga, håll upp den sådär så kan vi, så kan folk titta. Malmö som tvåa, Hammarby trea, AIK fyra, Norrköping femma, Häcken sexa, Göteborg sjua, Elfsborg åtta, Örebro nia. Sen har ni Helsingborg på tionde plats. Om inte jag är helt fel så har ni helt rätt fram tills dess. Men däremot så är elvan fel. Där har ni Östersund. De kom inte på. Du menar att jag sätter 2-10? Ja, ni gör det faktiskt. Otroligt. Det var... Och här är det jättebra. Ni har faktiskt satt alla de som ni ska sätta fram tills dess. Så att ni har helt rätt fram till Örebro. Och det som är då är ju då 10 var i Helsingborg som ni skrev. Elfte plats var ju Sirius. Sirius kom på elfte plats. Här har ni den allsvenska tabellen förra säsongen. Var det en bra säsong förra året tycker ni? Var det en bra allsvenska? Det var en spännande säsong. Ja, den var fin var det. Det är kul när så många lag hänger med och slår som guld. Ja. Så det var ju sjukt spännande. Bittert. Och det är ganska, eller hur känns det att varit i Djurgården och sen så går man vinner sen ganska snabbt efter man var där? Ja, ganska snabbt. De hade ju väldigt bra trupp det året också. Men det hade inte ni säger då? Nej, vi hade ingen bra trupp. Nej. Men det kan jag stå för, vi hade ingen bra trupp. Sen hade de en riktigt bra trupp året efter och sen förra året tycker jag de fick ihop det väldigt bra också. Men sen fick de in två tränare som var bra för Djurgården, tror jag. Och sen handlade det om att de släppte ju in så jävla lite mål. De hade ju en otroligt bra backlinje. Och ofta de lagen som vinner har en väldigt bra. De är ofta tajtare bak. Klassik AIK-style. Exakt. 98 var de släppte in. Vad var det? 12 mål. Ja. Det är galet, ja. Hur många gjorde de framåt? 25. Ja, var det? Ja, de gjorde precis under en, tror jag. Nebo vann på 5 och sen självmål kom 2 på 3 mål i interna skytteligan. Härliga självmål. Ja, det gäller man. Då är vi framme vid Mr. X. Ni vet det här momentet som är kanske det mest klassiska i svensk frågesport. Det är att man ska på något sätt leta rätt på en spelare eller i vissa program är en stad. Men det jobbar inte vi med, utan det är en spelare eller klubb. Och idag så är det en klubb vi letar efter. Och så är det ju 10 poäng, 8, 6, 4, 2 och så vidare hela vägen in. Spåret. Exakt, vad bra att du har koll på den. Fast i fotbollsvarianten. Och om ni trycker på 10 så får inte ni också trycka på 10. Utan okay. Ni måste vänta då på en. Är ni redo? Ja. Kör på anteckningar. No. På 10 poäng då. Vi har tagit oss till en klubb som bildades 1904. Gemensamt med 5 andra klubbar i ligan är klubben inte döpt efter sin stad. Frågan är efter dem i Sydamerika, finns de överallt? Du vet, man lägger in så att man försöker luras också lite grann. Ja, det är Göteborg. Nej, vi kan inte. Vilka är det som är Göteborg? Svensk klubb.
VSK. Så de inte överallt i döpta efter sin stad. Gemensamt med femmarna klubb eller en klubb. Ja, men jag har en... Nej, ni är rätt iskalla på 10, så vi går till 8 poäng. Under 2000-talet har klubben varit en av landets mest framgångsrika klubbar. Men vi får backa bandet 8 år för att hitta den senaste ligatiteln. Klubben har fostrat flera framgångsrika fotbollssöner, exempelvis ligans mesta målgörare genom tiderna. Och där trycker det. Va? Inter. Vad säger du? Inter. Inter. Ja. Det är fel. Det är fel. Ja. Egentligen så... Alltså, du har ju kört. Jag högaktar att du tryckte och dessutom utan att surra med Bobby. Mycket bra. Mycket bra. Ja, jag köper det. Exakt den taktiken jag brukar köra med Office. Ja, men det är bara att göra sin grej. Du får aldrig peka och slå till. Ja, vi får inte svara på det. Fick de 8 på 6 poäng. All right. Vi går vidare till 6 poäng. Jag tycker att ni kan få svara på det här i och med att de bombade den här. Nej, men vi har nog ingen gissning just nu. Vi vill nog ta våra poäng, tror jag. Ja. Men i denna skandinaviska stad är det en magiker från en annan sport som internationellt sett står sig starkast. Med 6 ligatitlar är man den klubb som vunnit 7:e flest i landet. Skandinavisk klubb. Nu kan vi ju prata öppet då. Men denna skandinaviska stad, alltså det här känns som att det är Norge eller Danmark säkert då. Ja. Mag från en annan sport. Kan det vara någon skidåkare kanske? Ja, det tänker man. Det är det man tänker direkt. Men... 6 ligatitlar, det är ju inte Rosenborg. Nej. Det kan vara någon jävla norsk klubb alltså. Men den här, jag tycker nog nästan vi... Nej, vi går 4. Men 4 borde vi nog försöka chansa på oss. Staden klubben kommer ifrån är starkt knutet till mode. Och i vår klubb har pannbandet gjort sig populärt. När laget vi söker efter reser 6 mil västerut för att möta klubbrival kallas matchen... Eller Västerko. Helt rätt. Ja. Och vilka söker vi? Elfsborg. Och det tog ni på 4 poäng. Mm. Vill ni få deltagarna vad det var då? Ja. Det bildades 1904. Det är ju inga konstigheter. Gemensamt med 5 andra klubbar i ligan är klubben inte döpt efter sin stad. Elfsborg och den kommer från Borås. Vilka är de andra 5? Har du koll på det? AIK, Hammarby, Djurgården, Sirius. Och? Häcken. Och under 2000-talet har klubben varit en av landets mest framgångsrika klubbar. Men vi får backa bandet till 2012 då de vann SM-guld senast. Och då var ju med... Lennartsson som tränare. Var det? Ja, det var det kanske. Precis. Jag också säger att frågan efter dem i Sydamerika finns de överallt. Ellos. Nej, den var långsökt. Eller hur? Ja, det kan inte spanska, men den var tuff. Alltså. Ja, precis. Klubben har fostrat flera framgångsrika fotbollssöner. Mattias Svensson. Många. Anders Svensson. Karlsson ute på ytterbacken där. Hiljemark. Ja, fast här är det sån på slutet. Jaha, sån. Fattar du? Söner, sån. Ja. Vilket quiznack nu. En magiker står sig internationellt kanske starkast. Magic Johnson var ju i och spelade MB Borås, ja, heter de inte det? Ja, just det. Där, och så har de 6 ligatitlar, 39, 36, 40, 61, 06 och 12. Och så Elvestico tog ju du. Och sen Anders Svensson är klubbens kanske mest kända spelare. Mm. Det blev 4-0 här. Inter! en klassiker. All right, vi går vidare. Vi är framme vid startelvan. Ni vet där ni kommer få se en startelva. Och så har vi plockat bort 3 stycken spelare. Och så ska ni då lista ut vilka de här 3 spelarna är. Och ni får en poäng per rätt spelare som ni trycker in. Ja, vi hinner dem. Ja, som vi som sista. Ja, precis. Och vi börjar med en ganska enkel uppvärmning. 2018 var ju inte så länge sedan, det är bara 2 bassen. Och Englands startelva mot Sverige i VM 2018. Vi har plockat bort 3 spelare. Jo, men vänta. Låt mig tänka lite. Mm. Jag tror att det kan vara... Han borde vara med. Och sen... Sterling. Ni måste viska, pojkar.
match. Ja, det är en rysen match. Det, måste, ja, det kanske är en sån jävla... Ja, det är ja, nej. Men här, just det, här spelar ju... Shit, vad det står till. Ja, som här. Kommer inte ens på en enda. All right. 20 sekunder kvar. Vad heter han då? Det är en klassisk... Snygg. Vad heter han? Snygg. Dubbelnamn. David James. Dubbelnamn. Ja. Ja. Ja, det är verkligen helt still. Om jag vet. Loftus Cheek. Ja, precis. Ah, men det är... Det var han jag tänkte. Mm. Där! Nej. Lägg ner pennan. Ska vi skriva upp det vi har klart? Ja, det kan du göra. Jag vet att de inte kommer bomba eller fuska, utan de har ju skrivit det. Ja. Samma som ni har gjort faktiskt. Ja. Raheem Sterling på topp. Nej, alltså, det står jag still. Har vi båda skrivit ner. Och det är helt rätt. Nu står vi ju Ali fel. Skulle vi ta de har ju Ali där som är helt rätt. Ja. Som säger där i mitten. Och sen så är det Jesse Lingard. Ja. Nej, Lingard. Ali borde vi ha tagit. Som ska in där alltså. Så det är två poäng där. Och ett poäng här. Ja, vad fan fick jag Lallana ifrån? Hade inte han något bra? Det kanske inte riktigt var det här. Okej, vi backar bandet några år. Till en av de häftigaste matcherna som har spelats i svensk fotboll, tycker jag. Oavsett om man håller på något av de lagen som är inblandade, så blev det ju en... Ett upphåsat möte. Det var ju liksom storstäder mot varandra. Det var AIK mot Blåvitt. Och det var en direkt avgörande guldmatch 2009. Och det var ju inte bara för att jag håller på AIK att jag gillar resultatet, utan det var ju häftigt inför. Kommer du ihåg snacket som var som påsades upp runt det hela? Jag var på plats. Jag såg den matchen. Gjorde det? Men det var ju häftig stämning, eller? Ja, verkligen. Lite rassligt väder också, så att det var nästan lite dimmigt. Ja, det var lite regn. Jag kommer inte ihåg om det regn. Ja. Det är klart det regnar. Ja. Du fattar. vi har plockat bort tre spelare från Blåvitt. Aha. Från Blåvitt alltså. Och de vill vi ha. Och ni har 60 sekunder som börjar nu. Åh, herregud. Jag var ju på den här matchen, så att jag skulle kunna någon av de här egentligen. Eller? Nej, den här... Vad fanns den med? Det är alltså 11 år sedan. Vad fan hette han som Motomba snurrade upp? Ja, det här är svagt. En ska jag ju ha, alltså. Vad fan är det? Ja, det kommer ju vara någon jag känner igen, men det är jag inte. Nej. Den där matchen såg jag inte. Det har han gått då, eller? Ja, men skriv. Det tror jag hade gått, alltså. Jag tror det kan vara... Skriv. En till Olsson. Nej, det är för svagt. Alltså. Där är tiden ute. Ja, vi skriver det. Båda lagen, ni får visa upp era skyltar. Eller era, det är ju så. Där står det Johansson, Värnblom. Där står det Värnblom och en Olsson. En Olsson till, ja. Ja, en Olsson till. Alltså jag var ju när jag skrev Ravelli liksom. Så ja. Här måste jag säga att ni var väldigt svaga. Ja, det var vi. Jag hade hoppats på att det hade varit tvärtom, att det hade varit Gnaget sätt. Ja. Då hade man nog varit bättre. Lite lättare. Ska vi säga att det var en Lund på en position? Oh, högerbacke. Ja, och det är Hannes Stiller. Och ja, Björnsföraren, ja. Ja. Där har ni detta. 0-0 alltså. 0-0. Ja, men de är ändå Göteborgs snackdytna. Ja. Och du var på matchen. Jo, men det är så många år sedan. Jag var också på matchen, ska tillägga. Vilka år spelade du i Blåvitt? Jag spelade 2000... 2006 på sommaren kom. Ja. Eller hösten 2006 till 2000. Så spelade jag 2018. Jag gick året innan. Ja. Ja, du har ju oerhört bra koll på Blåvitt, måste jag säga. All right, nu till en av de bästa matcherna som jag kanske har sett när man har suttit hemma och kollat. Jag tycker det var jävligt bra. Den spelades 2015 och det är en Champions League-final mellan Juventus och Barcelona. Och här har vi plockat bort tre stycken spelare i Juventus. Ja, och ni har 60 sekunder på er från och med nu. Det här. Ja, du får. Det här känns som en wiki. Ja. Här kan du dominera.
Ja, ah, precis. Jävlar, det här kan ju bara backa in. Och mittfältet. Det är... Han har vi det. Men du har satt dem på tapp då, eller? Ja, precis. Men jag vet ju om det här är också... Mm. Nej, det är för dåligt. Kom ner lite där. Det måste man ju ha koll på. 35 sekunder kvar. Det kan vara. Är det någon liksom? Jo, jag vet. Ja. Fan har vi mer? Ja. Är du nöjd med det eller? Ja, jag tror, ja, jag tycker det ser bra. Ja, jag tror det. Jag är ganska säker. Okej, det är 15 sekunder kvar. Ja, jag tror det. Jag tror det. 15 sekunder kvar. Kolla. Fan, det kommer att stå som ett jävla fån när man ser det här laget sen. Det är inte helt jättelätt faktiskt. 4 sekunder kvar. 2, 1, 0. Släpp pennorna. Och så kan ni visa upp. Ni fick ner en. Ja. Iguain. Tror jag att ni försökte skriva. Ja. Och här då kan jag då säga när Vicky vände upp det. Hatten av. Ja, oh, jävlar. Där är det. Yes. Mycket bra gjort. Det är ju den där, Morata och Tevez på topp och sen så Arturo. Den där satt in mittfältet. Och det här var ju en häftig match. Många hänseende. Dels så var det ju arenan som jag är lite svag för. Spelades i Berlin. Lite coolt där. Och sen så var det lite så här kittlande inför här. Därför att Juventus skrev in utan Chiellini. Han var ju skadad inför. Just det, så det var ju liksom lite grann med att man pratade om när ska Juventus vinna Champions League igen och det blev ju ganska stort avbräck och Barcelona kom hit helt skadefria, men framförallt det är Xavis sista match. Det är det, ja. Och han kommer in i den 78:e minuten. Han startar inte. Nej, exakt. Nej. Och det är Iniesta som kliver av som har haft en magisk match och lämnar över kaptensbindeln till Xavi. Och det är sista han gör, vinner Champions League med Barca. Är Xavi bättre än Iniesta var nu? Ja, jag tyckte han hade en större repertoar, alltså speluppfattningsmässigt. Liksom. Mm. Båda deras problem var att de gjorde lite för få poäng kanske. De borde ha gjort fler assistpoäng tycker jag. Men de var ju grymma på Gretzky-assisten, ja, om man säger så. Håller ni som Xavi eller Iniesta? Ja, den är tuff, men jag håller Xavi. Mm. Ja, tycker att de är... Tog sig lika bra. Alltså de var ju... De trillade bara lika bra. Jag är lika imponerad båda två där. Det är en stor mittfältare. Ja, de var ju grymma. Får jag ändå säga. All right. Apropå bra karriär så tar vi oss till karriären. All right. Nu kommer ni få se en Wikipedia-karriär. Alltså bara massa olika klubbar som någon spelare då. Som man ska försöka lista ut vilken spelare det är. Och man får 2 poäng för varje rätt spelare man sätter. Och här gäller det att vara först på knappen. På gissningen över också. Om man... Exakt, ja. Det ni gör. Och man får liksom inga minuspoäng. Så att man får liksom, här kan man ju liksom dunka på. Mm. Jag kan säga att ena spelaren är riktigt smutsig. Som vi ska höra. Aha. Oj, alltså, oj. Extremt smutsig spelare. Djurgårdare, eller? men vi tar då den första karriären och den kollar vi på. Oj, oj, oj. Med fransman, eller? Ja, det är något. Med fransman. Ja, det är det ju såklart. Måste det göra. Men vem fan är det som har spelat alla de tre? Oj, oj, så Australien på slutet. Ja, det är ju någon grötar på mitten där säkert. Ja, det är ju... Fan är det då? Chelsea först, alltså 0-1. Den fan åren, 14 lär en människa av, tänkte jag säga. Ja. Det är jättebra att trycka när ni... Ja, jag vet inte förlorarna poäng. Nej. Men jag... Ni kan ju chansa. Och det är bra för er, för jag tänker jag chansa. Ja, lätt så, men nu gäller det att... Men vi får ju någorlunda koll i alla fall. Man, ja, men precis. Sig... Ska vi... Sen Arsenal... Det är där, det är de två där. Ja, ska vi ta och stryka den här frågan? Det verkar vara syntax error i båda lagen. Ja. Nej, vi har det. Det här är ju en av de värsta spelarna jag känner till.
William Gallas. Ah, mm. Alltså ni såg ju själva Chelsea, Arsenal, Tottenham. Ah. Skulle strejka sig bort från Chelsea och hotade med att göra självmål om man skulle bli uttagen i och spela match. Alltså hur smutsigt är inte det? Ja, det är roligt. Det låter som Ragge. Har du gjort den? Ja. Men vad är liksom det mäktigaste hotet ni har kommit mot en klubb som ni har spelat för att få lämna? Jag har aldrig velat lämna. Så att jag har velat lämna många gånger. Men det är väl bara att man... Har du varit så här? Men då tränar inte jag. Det behövs egentligen inte för att gå in. Men det syns jävla väl om du vill iväg. Mm. Så att det är bara att vara en buttergubbe. Alltså, ibland så står du ju låst i en klubb. Och du vill inte vara det. Och du tycker att du ska kunna... Alltså det är ju en konfliktgrej det där. Man ska ju också kunna få röra sig om man vill röra på sig. Det är lite sådär. Kan säga, i efter samt så kommer du få lämna. Får man göra det? Ja, exakt. Ja. Det är konstigt. Under match funkar också. Under match går också. Det är bara att gå hem. All right, nästa karriär. Mm. En spelare från att gå till, från en smutsig spelare till en fin spelare. Mm. Mm. Oj. Fin. Här gillar man. Kolla vem det är. Till Chelsea gubbar eller? Oj, oj, oj. Mm. En del mål här. Det här borde vi göra. Ja, Gallasen. 19, det är en som spelar på Farnet. Det här borde jag kunna sätta. Monaco i många säsonger. Jävlar, vad fan kan det här vara? Madrid. Där! Äntligen! Vad säger du? Falcao. Falcao är ja. Helt rätt. Ja, helt rätt. Han är ju en riktigt fin spelare. Eller han spelar ju säkert lite grann fortfarande. Men det är ju en man gillar. Det är inte många som har koll på att han var i River Plate och snurra. Nej, det var lite tufft när man inledde där. Men sen såg jag ju den colombianska klubben. Mm. Och sen kom jag på att han faktiskt är i Galatasaray nu. Mm. Mm. Bra, snyggt, härligt. Bra. 2 poäng till Kissens lag. Och den sista, också en spelare som jag är lite svag för faktiskt. Mm. Han, du har ju många idoler. Ja, nej, inte idol. Det var så klart. Laglojal ska jag säga att den här killen är. Han har inte många klubbar här. Vi kollar. Där tar du den. No. Mario Mandžukić. Exakt. Alltså han är liksom, har ju satt, var ju ett striker får man ändå säga. Men när han sattes på högerkanten, högerytter. Ja. Så det jobbet han gjorde defensivt och liksom verkligen körde på. Där tycker jag verkligen så här, wow, det här är en bra spelare. Verkligen. Härligt, 2 poäng. Mm. Det rasslar på runt det hela. Nu ska vi till någonting som heter väggspel. All right. Väggspel är ju det att man liksom, det är som en pingismatch där de säger ett lag eller en spelare och sen ja, precis, den kommer. Och den som torskar först. Just det. Är ju liksom, ja, du fattar. Mm. Då ryker man. Ja. Det är ungefär som att bara kasta säga inte. Vilka vi kommer på. Det gick ju bra där. Ja, eller hur? Så här, ni leder. Ja. Då börjar ni. Ja. Och den truppen jag vill att ni ska plocka spelare ifrån är Italiens guldvinnande trupp 2006. Okej. Okay. Och det är 3 poäng för de som vinner. Och då får ni börja här på ert håll. Ska vi börja pumpa upp lite? Ja, det kanske inte ens. Nej, vänta. Vi börjar väl med Buffon då. Mm. Ja. Så har vi Pirlo. Materazzi. Grosso. Ja, Grosso var fin, eller hur? Klass. Nästa. Cannavaro. Del Piero. Yes. Oh. Del Piero med tröja nummer 7 faktiskt. Störde mig lite grann. Ja, gjorde väl ett kalasmål där på Westfalenstadion. Oh. En av de bästa VM-matcherna som har spelats. Viker in den i bort, tror jag. Ja, i förlängningen. Ja. Pirlo på pass. Mm. Vilka som ska säga det? Det är väl vi. Ja, men ni vi har väl en nästa i tröstan, va? Ja, och där... Där rök ni faktiskt. Ja. För de har sagt nästa en gång. Aha! Ja. Ja, det gjorde det igen alltså. Ja. Behöver skriva ner namnen som har sagt. Ja. Så att, vi har hela truppen här. Ja, jag kan typ hela. Ni hade torskat. Det var jobbig. Ja, det var lite orättvist. Jag kände att ni hade mer att ge här. Alltså. Jag gör den igen. Ja.
Sacardo hade vi kunnat säga. Här har ni hela. Precis, Sacardo, Grosso, De Rossi. Simone. Perotta. Gattuso. Totti. Gilardino. Det är många att välja på. Jag har stött i spelagången. Har du det? Hur var det? Kunde du koncentrera på någonting? Jag stod fan bredvid han också, tror jag. Jag tror han var fan bredvid. De Rossi, ja. Det fanns med. Då spelade du i Udinese. Hur bra var han, skulle du säga? Han var rätt... Jo, han var ju... Men jag kom ju hans sista tid där, lite så. Men han var ju... Alltså lite som dina tärn. De var ju fantastiska, men de var lite på sin... De gjorde liksom... Men hade han... Var han arrogant av sig liksom när du stod där? Och, eller ja, var han larger than life? Ja, men de hade ju en sån aura som är... Ja. Det var en Totti aura, va? Ja. Men du kände ändå att du kunde liksom... Var ni auramässigt på samma nivå? Nej, det var inte riktigt bra. Han hade glans runt sig. Pinsglans runt sig. Jag har ju alltid svar för De Rossi. Ja. Ja, cool. Det var grymma ihop de två. Ja. Right, snyggt. 3 poäng. Nu är det till det momentet som jag bombade när vi möttes. Aha. Först på bollen. Då ska man ju välja ut vem som ska göra det utav er. Och den som kör här får inte köra gegenpress sen. Bobby får köra båda två. Nej. Men du var ju bra på någon grej. Du var det bra som jag inte hade. Gegenpress. Ja, jag bra, bra. Ja, men du borde men köra. Bättre än vad du var. Ja. Ja, så att först på bollen så får ni välja. Ni får ju snacka ihop lite grann här. Och så får ni... Ja, jag kan köra bilen. Ja, du kör. Jag kör först på. Och här är det ju då 10 frågor och det är en poäng per rätt svar. Mm. Men man får inget fel. Nej. Så det är första som slår. Och så är det exakt, man ska trycka när man känner. Ja, man får ingen minus. Nej. Så det är bara att trycka på. Man kan ju liksom... Går frågan över om man har fel dock? Ja, absolut. Ja. Det gör den. Mm. Så det är inga konstigheter. Och man får inte ta hjälp av den. Nej. Precis. Inte fuska. Vem är det nu som ska köra den? Jag kör. Du kör den? Ja. Ja, just det, för att du fick blackout. Jag fick blackout. Är du beredd nu? Så nu ska jag... Ja. All right. Första frågan. Vad heter FIFAs ordförande? Efternamnet räcker. Infantil. Ja, det är rätt. 1 poäng dit. Vem är längst? Messi eller Maradona? Maradona. Messi. Jag får inte trycka. Messi. Rätt. Där gav jag bort det, känner jag lite grann. Det var klantigt. Ja, skitsamma. Ja, det skiljer 5 cm faktiskt. Mm-hmm. Maradona ja, det, jag hade sagt 65. Messi. Mm. Men då kan man ju också säga att Messi fick ju den här växtis. Är han ändå 70 verkligen? Ja, jag är 1,65 så jag och Maradona alltså. Ja, det är lika långt. Härligt. Det korta laget. Du, vi ska lyssna på en låt. Vi har ju liksom uppat upp själva momentet här. Ja, så att, vilken klubb har den här låten som inmarschlåt? Där är stigen du trampade upp. Somnar man ju om man ska inte spela den här. Där är kullen. Du har ju ändå skrivit in på den här arenan, den här låten. Nedanför står din bästa vän. Där är ståplats där du stod med din pappa. Där är din första fotboll. Så då hade vi skulle... Halmstad. Fel. Men du tyckte så här. Ja. Som Mjällby då? Nej, fel. Alltså, ni har... Jag hör på dialekten. Det fanns en dialekt. Ja. Jag tyckte att det var Halmstad. Ja. Det är Helsingborg. Gessle, tänkte jag. Helsingborg. Oh, okej, okay. Ja, men det var inte så... Ja, det var en rätt vis inmarschlåt, måste jag säga. Ja, det var ingen bra. Jag tänker så här... En inmarschlåt. Ja, men vad låg det där? Det kanske inte var den starkaste. Men så tror jag att det kan hända någonting med den här dialekten. Ja, det är Helsingborg. Hade du tagit den, Bobby? Ja. Ja, så klart, lätt så. Du, apropå Helsingborg, så 2011 så vann ni dem SM-guld. Vem var lagets huvudtränare då? Det här kan jag. Var det Roa Hans? Nej, det var inte det. Ledsen. Varför är det inte så en gissning, tänkte jag säga. 2011. Får du ta och svara typ nu? Nej, jag har inget.
Ja. Åge har det? Nej. Nej, nej, nej. Nej. Då var väl Åge i Malmö. Okej. Okay. Var det han som kom? Åge kom efter rollen Nilsson. Nej, då var ju Rickard där. Ja. Ja. Nej, det är Conny Karlsson. Jaha. Nej, det har aldrig kommit. Har du haft någon att göra? Nej, det har jag faktiskt inte haft. Nej, han var ju där och snurra och vann. Han var ju också... Var han med hela den säsongen? Ja, ja. Han var också med P.O. Vad heter han? P.O. Ljung. Ljung var assisterande, tror jag. Ja. Och Conny Karlsson var också med och vann 82 väl, med Blåvitt. Mm. Så kan det vara. All right, nästa fråga. Malmö är den klubb som vunnit flest SM-guld under 2000-talet. Närmare bestämt 6 gånger. Med hur många olika tränare har man vunnit dessa 6 SM-guld? Ja, det är Vicky först. 4. Fel. 3. Fel. 5. 6. Oj, jäklar. Det var en chansning bara. Vet du, de har ju snurrat på ny tränare. Ja, vi leder med 2-0. Ja. All right. Senaste tränare som lyckades vinna SM-guldet för MFF var ju Magnus Persson. Vilket landslag tränade MP innan han... Estland. Estland är rätt. Bra. Nu kommer du igång. En mer känd svensk förbundskapten var Sven-Göran Eriksson som tränade England mellan 2001 och 2006. Nämn 2 andra landslag som Sven är tränat. England och... Nej, förutom England. Senegal och... Nej, du... Jag vet inte det. Vi kör. Mexiko. Jaha. Och... Sen är det ju något afrikanskt. Nigeria. Fel. Elfenbenskusten. Ja. Oh, det var de först stod med. Och han hade också tränat Filippinerna nu senast. Ja, jag visste att det var något också. Alltså, ja. Bort ditåt, men nej. Lasse Lager var det som hade Nigeria. Ja, det var det. Det var därför det kom upp i huvudet. Ja. Mm. All right. Elfenbenskusten tränade Svennes ju under VM 2010. Vad är Elfenbenskustens smeknamn? Vad kallas det här laget? Ja, där var det blankt. Vad säger du, Bobby? Har du koll på det? Nej. Elefanterna? Ja. Jag tänkte få chansa på det eftersom... Ja, ja. Okay. Eftersom jag... Men... Du, landets mest kända fotbollsspelare då, där i Elfenbenskusten är Didier Drogba. Ska vi säga att han är världens bästa fotbollsspelare genom tiderna. Han är främst förknippad med en fantastisk fotbollsklubb i England som heter Chelsea. Vilken klubb anslöt han ifrån när han värvades till Chelsea? Ja. Var det Massi? Det är helt rätt. Ja, det är också. Fan. All right. Nämn en svensk som spelat för Olympique Marseille. Mm. Nu en gång. Nej, jag fick Black. Mm, så vi har ett svar. Kom igen. Nej. Nej. Marseille. Nej. Nej. Är det den vita råttan, Mats Magnusson? Roger Magnusson har varit där. Roger Magnusson. Mm. Claes Ingesson. Anders Linderoth har varit där. Okay. Stellan Nilsson, jag vet inte vem det är. Dan Ekner, Gunnar Johansson. Men sen Säffle. Gunnar Säffle Andersson är liksom den största. Ja, liksom. Väl ett supertip. Men Ingesson jag skulle kanske kunna. När de firade väl jämnt här och då var det liksom... Ja, det stämmer. Fet klubb. Ja, så är det. Vi har ju den här härliga gegenpressen kvar och jag tror att du bör sätta typ alla. Ja, det kan Och jag tror att du behöver bomba alla. Gärna Wilbacher helt enkelt. Oh, för att det ska kunna bli någon form av match här. Men vi gör får ingen poängställning. Alltså. Vi får inte Nej, den kommer alldeles strax. Okay. Men jag tror att det kommer vara så att ni kommer få börja och då får inte du hjälpa till. Ja. Och sen så kommer du få kliva in sen. Mm. Så att 26-12 är det. Ställningen. Ja, då måste jag... Ni går mot en bra siffra. Ja, jag tänker på målskillnaden också. Målskillnaden är alltid viktigt. Ja, det är gruppspel. Så att om ni lämnar och ni gör redo för gegenpressen så kör vi det. Okej, dags för gegenpress och det är Bobby Friberg da Cruz mot massa bilder och det är 45 sekunder plus en liten Fergie time på 5 sekunder. Är du nervös?
Ja, jag satt ju och skrattade, eller jag stod och skrattade sist när han Eger körde. Han fick väl ett och ett halvt rätt. Ja, två. Jag ska bara kunna klippa två stycken här nu, så jag är fan nöjd med mig själv ändå. Ja, all right. 50 sekunder börjar nu. Ja, det där är, vad heter argentinaren? Cabananese. Ja. Pass, den är hemsk. Pass. Eboué. Ja, min legend. Fina ytterfötter. Ja, skojar du. Fan vad löjligt. Pass. Hyppie. Ja, Dunga. Ni kommer från samma by. Ken. Ja. Solo. James. Det är ju nyligen ju. Carvajal. Ja, bra. Där var tiden tyvärr ute innan. Jag tycker ändå att du gjorde det helt okej. Okay. Gjorde det helt okej. Okay. Ja, det var inte så jävla många gissningar. Men jag borde bara passa igenom folk. Jag ger ändå rätt för Ken. Normalt brukar jag inte ge rätt på förnamn. Men i och med att ni... Ja, men folk vet vem han är. Han är ju en legend, Ken Fagerberg. Det är ju inga konstigheter. Han är ju på Färöarna nu. Ja, det är fan. Det är kul fan. Jag ger sig inte. Nej, det är en legend. I fan åka till Färöarna. Okej, dags för det ledande laget att kliva in och känna på pressen. Och det är Kissen som ska göra det. Känner du pressen? Ja, jo, men jag har gjort det här momentet en gång tidigare. Och det är mycket tuffare än vad man kanske tror det hemma faktiskt. Mm. Det här kan ju både hylla och hissa en karriär och sänka en karriär. Beroende på hur det går. Jag har redan sänkt en stor medieprofil. Ja, eller hur den äger. Ja, han bombade när han körde Ranieri. Är det 0-0 mellan Ragge och Vinnacher? Nej, du fick väl något? Jag fick två poäng. Mm. Fick du det? Jag fick två poäng. Jag skulle ha haft ett poäng. All right, det är 45 sekunder och Fergie time på. Så att det blir 50 sekunder. Okej, okay. På dig. Härligt. Och då känner jag att vi börjar typ nu. Pass. Walt Samuel. Pass. Sanja. Och gud, Quaresma. Hippie. Dunga. Pass. Pass. James. Carvajal. Pass. Colocini. Vad hette den där jäveln då? Pass. Zetterberg. Tiden är ute. Mm. Det är lite klurigt, eller hur? Ja, det var svårt. Herregud, vad långt. Du sa att hälften är inte. Vad kände du liksom spontant? Grejen med det här momentet är att man ska inte tänka mer än liksom en sekund. Nej, men, och jag hade liksom en sekund till hade jag sagt Camoranese exempelvis. Mm. Men exakt. Då blir det att jag inte ens får poäng för det och så gick det liksom 6 sekunder. Så att man måste vara otroligt rapp. Livet. Ska vi kolla då? Gå igenom de olika gubbarna. Camoranese har ni ju koll på redan nu. Var det argentinare som blev italienare? Jo, eller hur? Det är den vanligaste mixen också. Ja. Så har vi ju en riktig argentinare får man säga. El Moro, muren. Walter Samuel. Andy Johnson sprang runt i Fulham och gjorde sin grej. Eboué hade du full koll på där borta. Sen så mannen med de bästa yttersidorna. Den är så slarvig alltså. Quaresma. Sen har vi Finlands finest, Sami Hyppie. Mm. Och sen så en av de få som har vunnit VM både som spelare och tränare. Okay. Väl. Ja, det har han gjort. Ja. Och som hade väl lite problem med Ronaldinho för att Ronaldinho under en träning när båda var spelare hade väl gjort sombrerofinten på Dunga. Mm. Som är väl den mest förnedrande finten man kan göra. Så att Dunga hade ett ont öga till Ronaldinho. Mm. Sen har vi ju Ken
Fagerberg. Ja. Numera på Färöarna och spelar fotboll. Ja, just det. Och är tydligen så tajt med Bobby så att Bobby säger bara Ken. Ja, men det är Ken för fan. Ja. Ken. Sen har vi en utav, hon var en av världens bästa målvakter, Hope Solo. Ja. Som spelade i Göteborg bland annat. Hade Torbjörn Nilsson som tränare under den perioden. Sen har vi en av de coolaste målvakterna. David James. Ja, var väl på Island och härjade ett tag också. Jag har ingen aning om. Ja. För att han gjorde, som du beskrev en i FC Samp, Lasse Löfving. Han kan göra de omöjliga räddningarna, ja, men sen släppa in precis vad som helst. Det var ju lite grann David James. Ja, verkligen. Carvajal har du bättre koll på än vad jag har. Men jag vet att många som håller på det där vita laget hyllar om och tycker att han är en fin spelare. Ja, och gjorde en otroligt smart utlåning till Bayer Leverkusen. Så kom han ju tillbaka och blev en världsback. Mm. Som de gör med Hakimi nu i Dortmund. En av mina favoriter dyker upp här. Hanna Folkesson. Mittfältare. Numera i Hammarby faktiskt. Den vandrande hörnan dyker upp sen. Colocini. Ja, den hade man. I Newcastle där. Bara nudda bollen så blev det hörna. Alltså. Ja, det är sant. Så när man körde ett så här hörnspel hemma så visste man så här, ah, Colocini spelar, då blir många hörn i den här matchen. Då blir överspelet, ja. Och Dante. Defensiva. Ja, defensiva. Ja. Dante också. Jävla tjatigt. Också sån. Dede Andersson. Ja, precis. Och sen är det ju självklart Per Zetterberg i Anderlecht. Svårt att känna igen med tanke på att han såg så ung ut där. Och sen så har vi den sista. Keita, va? Exakt. Mm. Keita, vi stannar där. Härligt. 8-8 blev det i den här delen. Mm. Och totalt sett imponerande 34 poäng. Riktigt, riktigt bra. Och ni fick 20 poäng. Ja. Det är bra. Ja, det är, vad fan. Det är som jag sa, det är gruppens Ludogorets. Ja. Vi kan dra någon skalp någonstans lite längre fram. Så du såg den här matchen som att ni spelar på bortaplan? Ja, mot Real. Så tyvärr att det blev väl... vi alla bortamatcher. Bara bortamatcher. Ja. Nej, men ni vinner nog vi en match. På, vi krigar på. Man ska aldrig underskatta en bra bortamatch. Nej, sorry. Okej, du... Tusen tack. Bra start för C-more-kommentatorerna. Och de före detta proffsen får ta nya tag längre fram. Men härligt att säsongen är igång. Och tusen tack för att ni har tittat. Hej då.